Det finns hundratals möjligheter att minska konsumtionsbaserade utsläpp i Norden. Det är vårt huvudbudskap och resultat av en studie vi har gjort för Nordiska ministerrådet tillsammans med kollegor i Mr. Sustainable Consumption och med forskare som representerar och täcker Danmark, Finland, Island och Norge. Och jag som har fått uppgiften att presentera vårt gemensamma arbete, jag heter Eskil Engström. Jag har ett licensiatprojekt som är finansierat av Mr. Sustainable Consumption med fokus på konsumtionsbaserade utsläpp och politik och policy i Sverige. Vi kommer fram till fyra övergripande rekommendationer. Den första är att förbättra statistiken och sätta tydliga målsättningar. Den andra är att söka nordiskt samarbete. Den tredje att dra nytta av den långa listan med möjliga och lovande styrmedel. Och den sista är att minska barriärerna för implementering. Och jag kommer komma tillbaka till var och en av de här rekommendationerna under min presentation. Men för att börja, jag tänker att de flesta här är familjära med skillnaden mellan territoriella och konsumtionsbaserade utsläpp. Men jag tänker i alla fall bara lite snabbt säga ett ord om det. Och den skillnaden ligger i att territoriella utsläpp är de utsläpp som sker inom landets gränser, oavsett om vi exporterar varor vi har tillverkat här. Medan konsumtionsbaserade är de utsläpp som sker med den konsumtionen som sker i Sverige, men då oavsett om vi har importerat de varorna från ett annat land. Så det är helt enkelt ett sätt att försöka avgöra hur stora utsläppen från den svenska konsumtionen är. Och i projektet har vi undersökt både konsumtionsbaserade utsläpp av växthusgaser och andra luftförorenande ämnen, luftföroreningar. Men jag kommer bara prata om växthusgaser i den här presentationen för att förenkla lite. Och vanligtvis så beskrivs konsumtionsbaserade utsläpp som gömda eller glömda i den territoriella statistiken. Och som ett komplement för att synliggöra då de här glömda utsläppen. Om vi tar hjälp av Eurostats data, det är den Europeiska unionens statistikmyndighet, så kan vi se en minskande trend för de konsumtionsbaserade utsläppen i hela Norden mellan 2010 och 2021. Men frågan är då om den här trenden är tillräckligt snabbt minskande. Och flera forskare har starkt ifrågasatt detta, men i slutändan är det en fråga vilka politiska målsättningar vi har och hur mycket utsläppsutrymme som vi anser att det är rättvist att spendera. Och det leder oss till rekommendationen att sätta tydliga målsättningar kring vad som är en eftersträvansvärd minskningstakt. Och det finns sådana förslag både i Danmark, Norge och Sverige. Men det är ingen som ännu har infört några tydliga mål. Sen så rekommenderar vi också att man bör utveckla statistiken för att kunna göra den jämförbar mellan fler länder, till exempelvis i Norden. Och det finns sådana projekt på gång och goda möjligheter för de nordiska länderna att bidra i det arbetet. Så, hur har vi gått tillväga för att få ihop vår rapport? Jo, vi har börjat med att samla in rapporter och tidigare kartläggningar. Bland annat så hade vi en workshop här förra året under programdagarna och fick er hjälp. Och sedan har vi satt ihop en första kartläggning inom Mr. Sustainable Consumption. För att i nästa steg ta in och få hjälp av våra nordiska kollegor. För att granska listan, komplementera den och peka ut styrmedel som de vill inkludera i en så kallad Policy Delphi. Och den här Policy Delphi-metoden fungerar som så att experter är med och rankar och kommenterar styrmedel i två omgångar. Och då har jag 23 experter som har varit med i den här surveyn. Och de har rankat 21 styrmedel utifrån hur stor potential de bedömer att de har att reducera utsläpp. Och hur genomförbara de tror att de här styrmedlen är. Och det vi vill komma fram till och komma till vår andra rekommendation, det är att söka nordiskt samarbete. För det första så är ungefär cirka 4% av de svenska konsumtionsbaserade utsläppen. De kommer från något annat nordiskt land av Finland, Norge eller Danmark. Så när vi handlar inom Norden så leder det till konsumtionsbaserade utsläpp som kan återfinnas i ett annat land.
Och det betyder att om andra nordiska länder ställer om snabbt så kommer också våra konsumtionsbaserade utsläpp från de länderna att minska. Men det är också förmodligen så att ökad handel inom Norden skulle leda till minskade konsumtionsbaserade utsläpp. För att generellt sett så har Norden en ganska ren produktion. Vilket gör att om vi köper en produkt från Norge snarare än från Kina så har den förmodligen ett lägre koldioxidfotavtryck. Sen så pekar vi också på att en harmonisering av konsumtionsskatter inom Norden skulle kunna undvika skatteflykt. Och med det menar vi att om man höjer flygskatten i Sverige så är det möjligt att resenärer flyttar över till Kastrup i Danmark och på så sätt undviker flygskatten, skatteflykt. Eller norska konsumenter åker till Sverige för att köpa kött. Så generellt höga konsumtionsskatter i olika nordiska länder skulle då kunna komplementera varandra. Så, rekommendation 3. Då vill vi att vi ska dra nytta av den långa listan, som vi kallar den. Och den är lång. Den har cirka, ganska exakt 98 styrmedel på sig. Och vi har en lista då med referenser och korta beskrivningar. Och vi har dragit jättestor nytta av tidigare kartläggningar och lagt ihop dem i vår kartläggning. Men därför att vi också kunnat dra så mycket nytta av andra så har vi sett till att vi har gjort vår lista delningsbar. Vi kommer lägga ut den så man kan ladda ner den och skriva i den. Så man kommer liksom få det öppna dokumentet för att fortsatta kartläggningar ska kunna bygga vidare på den här kartläggningen också. Och man kan hitta massa olika referenser vart de här olika styrmedlen har föreslagits eller diskuterats eller forskats på tidigare. Och sen så vill jag att man ska dra lite också av de lovande styrmedlen. För bland de här 21 styrmedlen som vi har rankat på en skala 1-5 så har vi en kort lista på de 7 högst rankade när vi har slått samman potentialen att minska utsläpp och genomförbarhet. Väldigt noga dock, vi hävdar inte att de här 7 styrmedlen är de klart bästa eller i någon mening tillräckliga. Tvärtom är vårt budskap att det inte finns något Alexanderhugg. Utan det finns många lovande styrmedel som bör kombineras i styrmedelspaket. Men just de här 7 har i alla fall av den här policydefen pekats ut som särskilt lovande. Och bredden på styrmedel pekar också på att om ett enskilt styrmedel ogillas av någon anledning så finns det en mängd andra som bör tas i beaktande. Och jag kommer inte gå in mer på de här styrmedlen i detalj. Man kan läsa mycket mer om dem i vår rapport som kommer komma. Där vi har skrivit på varje styrmedel hur experterna har kommenterat och rankat i olika kategorier på de här styrmedlen. Men det kan vara intressant att notera att regleringar är det som rankas allra högst av de experterna som var med i den här. Och det har vi faktiskt sett även i en annan policy Delphi som gjorts tidigare, en annan studie, att just regleringar flyger upp som det mest lovande styrmedlet. Så, rekommendation 4. Och det är att minska barriärerna för implementering. Vi har tittat på lite olika aspekter som acceptans och administrativ genomförbarhet och sådana saker. Där vart experterna i Policy Delphi har gett kommentarer vad de tror om de här aspekterna för de olika styrmedlen. Och jag kommer inte kunna gå in på allt här heller utan får hänvisa till rapporten, men kan peka på att det verkar finnas en trade-off mellan kraftfulla styrmedel och acceptans. För i princip inget styrmedel bedömdes som utan effekt eller att det skulle vara helt ogenomförbart. Istället så pekade flera experter på att styrmedel kan genomföras i en mer kraftfull version, men att då acceptansen skulle kunna riskera att minska. Sen så pekar experterna också väldigt mycket just på politisk acceptans, till skillnad från folklig acceptans. Att det finns politiskt motstånd mot väldigt många styrmedel. Och att det kanske är den största barriären för att kunna genomföra. Sen så är det här med ekonomisk jämlikhet. Har det en negativ effekt på låginkomstgrupper med vissa styrmedel, så kan det vara. Samtidigt som vi tar siffror från OECD så kan vi se att miljöskatterna står för ungefär 4-6% av det totala skattetrycket. Så vi pekar då på att man måste också titta på andra fördelningspolitiska åtgärder snarare än att man marginellt kan påverka med en konsumtionsskatt att ojämlikheten ökar. Att man måste ha en bredare syn på ekonomisk jämlikhet än att bara peka ut just miljöskatterna som ett område. Och sen till slut så pekar vi också ut att man kan balansera med styrmedel som fungerar som morot och piska. Och då har vi lite olika styrmedel bland de här 21 som har olika profil. Vissa är mer av morot och vissa är mer av en piska. Tack! Tack för att ni lyssnade.